utnyttja för Zachrisson. Och då är det Leksand som tar ledningen. De gör det. Veitemo som sticker och passningen når också fram till honom. Titta här, kommer Veitemo, då är det 2-0 mot oss. Det kommer upp den lite grann. Vi stannar där. Ja, det är svårt att se. Det är ni har hela publikens reaktion här. Kvar där är Omark som hittar över för Brodecki. Och så är det Andreasson och så är det Brodecki. Där kommer in. Där ska det skjutas. Nej, den kommer där istället. Den där passningen når fram till Max Verino. Och så kommer Östman. Den Kinnemin och så släpper han den vidare. Kinnemin för Omark. Du var inne på, då blir han fly förbannad, Linus Omark. För ett tydligare som skriver fram med en rejäl tackling. Och nu är det irriterat igen. Och nu är Leksandspelarna fly förbannade på Johanne Tyrväinen. Och Linus Omark står upp i utvisningsbåset och skriker. Och ni ser, här svallar känslorna över. Det är alltså när Linus Omark tar kontrollen på puckarna. Och det är utjämnat! Adam Brodecki, han har under matchen gjort sitt första Luleåmål. Karlberg och Kinnemin. Precis. Ja, det är Karlberg och Omark i diskussionen.